Hansine Pellbäck and students from Lilla Akademien. Thank you.
Man blir så oerhört tagen. Det blev ju Anne-Sophie Mutter också. Hon satt med tårar i ögonen och kramade om Hansine Pellbäck, 9 år gammal. Det gjorde Grandmaster Flash också, med all rätt. Publiken reste sig upp och jublade, skrek ut. Man blir så imponerad, inte bara av musiken utan också av hennes mod. Ja, det är helt fantastiskt. Och det är därför vi är här ikväll, att hylla musiken, alla formers musik.